Tjena allihop, filmdags. Live skriver vi. Detta gäller Jimmy Ljungbergs sommarräs. Vi har totalt 1630 spots. Och där börjar hitsen. 164 hits. Ska vi se. Vi kopierar allihop här. Ctrl C, öppnar upp en ny random. Ni ser, det är en riktig rackare. List and more. Oj, tryckte jag på nu? Vad gjorde jag nu? Ni ser, vänta. Ska se om jag kan starta om den här. Jag står och tickar, så någonting gjorde jag. Vi stänger ner den. Öppnar upp en ny då. Fortfarande. En riktig rackare. Jag tror jag tryckte på den under. Den. Nej du. Funkar inte tyvärr. Ja, då får någon annan göra det. Tack ändå.